Näringsutskottets betänkande 17, regelförenkling för företag. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 8. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 11 av Camilla Brodin, KD. Bifallsutskottet, bifallsreservation 11. Och Camilla Brodin, KD, begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till näringsutskottets förslag i betänkande 17, punkt 8. Röstar nej för bifall till reservation 11 av Camilla Brodin, KD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 11. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Voteringen utfallet med 26 ja-röster, 3 nej-röster och 27 ledamöter avstått. Jag finner kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 13. Implementeringsråd. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels reservation 19 av Lars Hjälmered med flera MSD. Bifallsutskottet, bifallsreservation 19 och Tobias Andersson, SD, begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 13. Röstar nej för bifall till reservation 19 av Lars Hjälmered med flera MSD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 19. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Voteringen utfallit med 35 ja-röster, 21 nej-röster. Jag finner kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 16. En regel in, en regel ut. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 24 av Mattias Bäckström Johansson med flera SDKDL. Bifallsutskottet, bifallsreservation 24 och Arman Timori L begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 16. Röstar nej för bifall till reservation 24 av Mattias Bäckström Johansson med flera SDKDL. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 24. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Voteringen utfallit med 40 ja-röster, 16 nej-röster. Jag finner kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Och punkt 18. Regelrådet och konsekvensutredningar. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels reservation 27 av Mattias Bäckström Johansson med flera SD, dels till reservation 28 av Helena Lindahl och Peter Helanders C. Bifallsutskottet, bifallsreservation 27, reservation 28 och Angelica Bengtsson, SD, begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvoteringen. Fastställ till motförslag i huvudvoteringen, reservation 27, reservation 28 och Rickard Nordin, C, begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 27 av Mattias Bäckström Johansson med flera SD som motförslag i huvudvoteringen om punkt 18. Röstar nej för reservation 28 av Helena Lindahl och Peter Helander, C, som motförslag. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 27, nej för reservation 28. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Voteringen utfallit med 11 ja-röster, 5 nej-röster och 40 ledamöter avstått. Jag finner att kammaren har antagit reservation 27 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 18. Röstar nej för bifall till reservation 27 av Mattias Bäckström Johansson med flera SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 27. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. Och voteringen utfallit med 24 ja-röster, 10 nej-röster och 22 ledamöter avstått. Jag finner kammaren bifallit utskottets förslag till beslut. Och i övriga punkter ändras yrkas bifall till utskottets förslag till beslut. Bifallsställ.